Varmt välkomna till Uptalk Weekly, en populärvetenskaplig seminarieserie som ges via Zoom utav fakulteten för teknik och naturvetenskap vid Uppsala universitet. Mitt namn är Lina Sors Emilsson. Jag arbetar vid Upptech som är en satsning för att öka synligheten och samverkan runt Uppsala universitets teknikverksamheter med det omgivande samhället. Och idag är jag er moderator här vid panelsamtalet. Ett samtal där vi kommer att prata om hur teknik och forskning kan bidra till en ökad delaktighet i samhället för personer med funktionsnedsättningar. Det här panelsamtalet gör vi i samverkan med Centrum för forskning om funktionshinder vid Uppsala universitet. Och jag vill rikta ett stort tack till Karin Göreskog för ett gott samarbete och planering inför det här samtalet. Temat för dagens samtal har vi tagit fram då vi lever i ett samhälle som genomgår en stor förändring, inte minst i relation till teknisk och medicinsk utveckling. Och att kunna vara aktiv och delaktig, det är något som vi alla strävar efter oavsett våra olika funktionsnedsättningar. Som för många kan bero på medfödda förändringar, sjukdomar, skador eller ålder. För att öka möjligheten för allas delaktighet i det offentliga rummet så krävs det att människors olikheter finns i åtanke när nya tekniska lösningar skapas. Hur ska vi se till att det här görs och hur kan forskning bidra? Det är vad vi tillsammans med panelen kommer att samtala om idag. Uptalk Weekly är skapat för dialog där alla som är med och lyssnar ska kunna ställa sina frågor till panel och till forskare och till näringslivsrepresentanter som vi har med. Ni ställer frågorna i chatten och så lyfter jag in dem till panelen i vårt samtal. Ni kan ställa frågor när som helst under seminariet och vi tar in dem så fort vi kan i samtalet. Nu ska jag presentera våran panel som vi har med oss. Vi har med oss idag Tim Palm. Han är teknikutvecklare, ingenjörsstudent och grundare av Artho Production. Lars Östreicher, forskare vid institutionen för informationsteknologi vid Uppsala universitet. Lars är även styrelsemedlem vid Centrum för forskning om funktionshinder. Per-Olof P.O. Hedvall, docent vid CERTEC, institutionen för designvetenskaper vid Lunds tekniska högskola. Kristina Engvall, universitetslektor vid den sociologiska institutionen, Centrum för socialt arbete. Och Berit Höglund, barnmorska, forskare och verksam vid institutionen för kvinnor och barns hälsa här vid Uppsala universitet. Upplägget på det här panelsamtalet som vi kommer ha nu under den närmaste timmen är att vi kommer starta upp med att ni får lära känna våra paneldeltagare lite mer. De kommer under 3-5 minuter var berätta om vad de arbetar med idag, var de kommer ifrån, deras bakgrund och sen ge några tankar runt dagens tema. Och jag tycker att vi börjar upp med introduktion och jag lämnar över till Tim Palm och hälsar dig varmt välkommen till det här panelsamtalet. Tack så mycket. Tack så mycket. Kul att vara här. Ja, den här frågan att beskriva sitt liv och vem man är på 3-5 minuter, alltid lika spännande. Men vi gör så gott vi kan. Jag heter Tim, är 23 år, pluggar på KTH till civilingenjör och lärare inom data och matematik. Och håller på med musik och musikproduktion på sidan om. Och driver ett eget företag som heter Artho Productions, där jag kombinerar mina ingenjörskunskaper och lärarkunskaper med musik för att utveckla teknik. Och jobbar just nu med ett företag i London som heter Digit, som jobbar med att utveckla tillgängliga musikinstrument. De har gjort en joystick som funkar som ett musikinstrument, så beroende på hur du styr joysticken så kan du spela olika noter och man kan liksom vara med i en orkester och spela. Jag jobbar även med en annan person i London som bland annat har utvecklat en dirigörspinne för folk som är blinda. Så att om du inte kan se så är det svårt att hålla takten när du spelar musik. Men då kan du istället känna av hur den här dirigenten rör pinnen så att du kan vara med och spela i orkester. Så jag håller på mycket med teknikutveckling och sånt inom musikbranschen.
Och både för egen vinning, för själv kunna spela musik där jag själv har ett handikapp. Men också för att andra och tycka att det är superkul. Så det är väl en kort sammanfattning av vad jag håller på med. Tusen tack, Tim. Lars Östreicher, välkommen in från vetenskapsområdet för teknik och naturvetenskap vid vårt universitet. Japp. Tack så mycket för inbjudan att vara här. Jag tycker att det är väldigt spännande med den här typen av panelsamtal. Det är lite nervöst att vara med här, men vi gör oss bästa för att försöka vinna det funktionshindret. Var lite nervös. Jag är lektor i människa-datorinteraktion och jag har en ganska kraftig datavetenskaplig bakgrund och teknisk, men jag har blivit räddad av en kognitionspsykolog, så att numera är det inriktningen väldigt mycket mot de mjuka vetenskaperna. Jag har jobbat ett hel del i ett forskningsprojekt som handlar om barn med väldigt svåra funktionsnedsättningar och försökt att hitta tillgängliga musikinstrument för barnen och lyckats fantastiskt väl, tycker vi, i projektet. Vi har inte utvecklat så mycket egna instrument utan försökt att hitta tillgängliga instrument bland det som finns utom. Jag sitter med i lika villkorsgruppen i institutionen för informationsteknologi och jobbar, är också styrelseledamot i Centrum för forskning om funktionshinder som nämndes förut. Rent arbetsmässigt så håller jag en kurs om icke-exkluderande design för datavetare och ingenjörer och försöker att få dem att se problematiken ifrån ett mera humancentrerat perspektiv. Mitt perspektiv på det här är väl kanske egentligen lite baserat ifrån mina egna upplevelser. Jag har en utbrändhet i bakgrunden sedan 10 år och har dessutom fått en diagnos med ADHD. Ganska grav ADHD, vilket jag upptäckte faktiskt har påverkat en hel del. Så att av det så blev ett intresse att fortsätta med att titta på just funktionsnedsättningar och stöd för folk med funktionsnedsättningar på det sättet. Det jag tycker kanske är lite frustrerande är att vi har väldigt mycket som vi skulle kunna göra med vår teknik, men det är väldigt lite som sen kommer till praktisk användning. Och framförallt så kommer det till praktisk användning på rätt sätt. Så att det är väl den idén jag skulle vilja diskutera här också. Vad var ungefär det? Tusen tack, Lars. PO, välkommen in. Gäst ifrån Lunds universitet. Tack så mycket. Jag heter P.O. Hedvall och leder en forskargrupp vid Lunds universitet som heter CERTEC. CERTEC är en del av Institutionen för designvetenskaper. Och det vi jobbar med är frågor som rör inkluderingsfrågor, delaktighetsfrågor, tillgänglighetsfrågor kopplat till teknik och design på olika sätt. Jag har en bakgrund av att ha jobbat mycket med bland annat datorspelande och tillgänglighetsfrågor. Datorspelande som gemensam familjeaktivitet eller som överhuvudtaget vanliga kommersiella datorspel och tillgänglighetsfrågor. Jag har också jobbat mycket med alternativ och kompletterande kommunikation, alltså symbolspråk, samtalshjälpmedel, den typen av teknik. Sedan en 10-15 år tillbaka så jobbar jag nästan uteslutande med det som heter universell utformning eller universal design, som handlar om när vi skapar någonting nytt. Hur kan vi då göra det på ett sånt sätt så att det kan användas av så många medborgare som möjligt utan massor med fix och tricks och anpassningar i efterhand? Och då, när man jobbar med det, så är det ofta en stor vinst att kunna jobba i det väldigt specifika för att nå den här breda användningen. Och där ser jag ju att det finns ett slags växelverkan mellan, vi kommer väl in på det tänker jag, men teknik som kanske är till särskilt för personer med funktionsnedsättning som en slags särlösning om man säger så. Men vad det går att lära utav det, som också när det gäller väldigt bred användning. Till exempel så använde jag själv en rullstol sedan en 30 år tillbaka. Och även i det mest öppna och inkluderande samhället som jag kan föreställa mig, så kommer jag fortfarande att behöva något sätt att ta mig runt. Om 10 år så kanske det inte är en rullstol, det kanske är ett exoskeleton eller något annat. Men där är någonting i de här levda erfarenheterna
av vad jag kan berätta om vad som är viktigt, som kan vara med och driva på en samhällsutveckling med, som jobbar med som social hållbarhet och jobbar med inkluderingsfrågor. Så det är där jag jobbar mycket med både forskning och undervisar designstudenter och sådär. Tack. Tusen tack, Theo. Kristina Engvall från Vi har ett vetenskapsområde inom humaniora och samhällsvetenskap här vid Uppsala universitet. Välkommen. Tack. Jag heter alltså Kristina Engvall och är lektor i socialt arbete på CESAR, Centrum för socialt arbete vid Uppsala universitet. Jag har främst forskat om personer med intellektuell funktionsnedsättning, och det har gällt vuxenmarkörer såsom att skaffa barn och att flytta hemifrån. Jag har också tittat på barnperspektiv, och nu under pandemin så har jag intervjuat både brukare och personal inom socialpsykiatrin, hur vardagen förändras. Och så är jag egentligen historiker i botten, och nu i framtiden så kommer jag att ägna tid åt att tillsammans med andra forskare titta närmare på Vipeholm och vad som egentligen hände under andra världskriget med de höga dödstalen. Men anledningen att jag är här tror jag mer beror på att jag också arbetar som chef för en forskning- och utvecklingsenhet inom socialtjänsten. Det är alltså 8 kommuner som tillsammans går ihop och finansierar en forsknings- och utvecklingsenhet för att utveckla det kunskapsbaserade socialtjänsten. Och vi arbetar väldigt mycket med praktiknära forskning, och det handlar om att stödja implementering. Och jag vill gärna ta med mig det här FoU-perspektivet in i det här panelsamtalet. Och under den här pandemin så har vi ju alla sett hur digital teknik kommer in och i vårt liv på ett helt nytt sätt. Och det här gäller ju också personer med intellektuell funktionsnedsättning. Och vi kan se att till exempel dagliga verksamheter ställer om från fysiska möten och istället använder digitala möten. Men tyvärr så når inte det här alla de brukare som finns. Och det här finns det ju flera anledningar till, men det handlar bland annat om att den personal som jobbar nära brukarna inte har rätt kompetens och inte kan stödja brukarna i att använda datorer och iPads till exempel. Det handlar också om sådana här basala saker som att man inte har tillgång till internet i gruppbostäder där brukarna bor. Och sen kan det faktiskt handla om sådana här moraliska aspekter, att personalen ibland har åsikter om vad unga människor med intellektuell funktionsnedsättning ska ägna sin tid åt, och sånt kan också påverka. Så svårigheterna handlar ju inte alltid om att teknik och forskning saknas, utan att den inte används. Och jag tror att den här stora utmaningen, det är hur når nya forskningsresultat och ny teknik praktiken och därigenom personer med funktionsnedsättning. Och hur kan forskningen göras relevant för personer med funktionsnedsättning? Och också hur forskningen ska lyckas att fånga upp brukarnas perspektiv. Och hur forskar vi på sånt som faktiskt är av värde för personer med funktionsnedsättning? Och jag tror att det krävs ansträngningar både från akademins sida men också från praktikens sida för att öka betydelsen och relevansen av forskning för personer med funktionsnedsättning. Tack. Tusen tack, Kristina. Då lämnar vi över till Berit som kommer från vetenskapsområdet för medicin och farmaci vid Uppsala universitet. Välkommen. Tack för inbjudan för att få vara här. Jag heter Berit Höglund och är barnmorska sedan 40 år tillbaka. Jag har arbetat med förlossningsvård och vid barnmorskemottagning, det vill säga med gravida kvinnor, under 30 års tid. Numera arbetar jag som forskare vid institutioner för kvinnors och barns hälsa vid Uppsala universitet. Jag har också tidigare arbetat som universitetslektor vid barnmorskeprogrammet under ett flertal år, men det har jag lämnat för att få arbeta enbart med forskning just nu. Min ingång till forskning inom området intellektuell funktionsnedsättning skedde utifrån mitt mångåriga kliniska arbete som barnmorska. Under 1990-talet så mötte jag flertal kvinnor med intellektuell funktionsnedsättning, både under deras graviditet men också under förlossningen.
Och vid de här mötena så uppfattade jag att dessa kvinnor behövde få en bättre kunskap och förståelse utifrån att vara gravid, föda barn, bli mamma, förälder. Och de professionella behövde också mer kunskap och insikt om dessa barnafödande kvinnor för att kunna ge en optimal vård och stöd. Få studier fanns i Sverige internationellt och även internationellt inom det här området. Och de kunde inte besvara mina kliniska funderingar och frågeställningar. Så till slut så bestämde jag mig för att ta reda på svaren själv genom att starta upp egen forskning vid Uppsala universitet. Det framkom tidigt i min forskning genom nationella registerstudier att kvinnor med intellektuell funktionsnedsättning, de blev 6 gånger oftare tonårsmammor, födde barn oftare med kejsarsnitt. Deras barn föddes för tidigt, de mådde sämre vid födelsen och dog oftare före, under och efter förlossningen. Allt då i jämförelse med andra mammor och deras nyfödda barn. Nu kommer jag in på kopplingen till dagens rubrik, forskning och teknik och funktionsnedsättning. Vi startade en interventionsstudie bland ungdomar med intellektuell funktionsnedsättning. Både pojkar och flickor ingick. Och det var då på särgymnasieskolor i Sverige. Studiens intervention inkluderade både teoretisk och praktisk kunskap för ungdomarna. Och den tekniska delen bestod av att ta hand om Real Care Baby Simulator under 3 dygn hemma. Real Care Baby Simulatorn är en datorstyrd naturtrogen 3 månaders baby som har olika basala behov såsom hunger, byta blöja, få tröst genom att bli vissad och vaggad etc. Och för att den ska sluta skrika och att bli nöjd behöver dessa behov bli bemötta och uppfyllas på rätt sätt av den person som har hand om den. När eleven sen kom tillbaka med Real Care Baby Simulatorn till skolan togs de datorstyrda resultaten ut som då fanns i simulatorn och läraren diskuterade resultaten med eleven om hur det hade gått, det vill säga de fick en återkoppling. Forskarna hade innan interventionen startade gjort en baslinjemätning utifrån en första enkät. Och efter interventionen så gjordes en uppföljningsmätning med enkät nummer 2. Denna studiegrupp jämfördes sedan med en kontrollgrupp, det vill säga elever med intellektuell funktionsnedsättning med elever med intellektuell funktionsnedsättning som hade blivit lottade till att inte få den här interventionen, men som dock fick besvara både enkät 1 och 2. Och analysen pågår just nu. Ja, jag tror jag stannar här. Tack. Tusen tack, Berit. Som ni ser så har vi en panel med oss idag som vi har en stor bredd. Allt ifrån att vara verksam och utveckla teknik i näringslivet till att driva en designmetod för att göra tekniken tillgänglig. Vi har människor med oss med stor kompetens inom forskning, hur forskning kan bidra in till att öka tillgängligheten för de offentliga rummen. Jag tänkte att när vi börjar upp panelsamtalet nu, så innan jag börjar så vill jag säga att ni är varmt välkomna att ställa era frågor i chatten när som helst och vi kommer att lyfta in det så fort vi kan i samtalet. Vi har redan fått en kommentar från Gina här där hon skriver att så spännande det är vad PO håller på med. Detta skulle regionen behöva bli bättre på, att skapa till exempel e-tjänster som funkar för alla, kanske oberoende på språk. Vi kommer tillbaka till det här så kan ni kommentera runt de här tankarna. Men jag tänkte att vi börjar upp med att sätta lite strukturerna. Jag tänkte att en av de här viktiga sakerna är faktiskt att prata om vad är delaktighet? Vad har ni för tankar runt delaktighet? PO, vill du starta upp? Jag tänker på begreppet delaktighet, om vi börjar med det i den ändan. Så
För mig är det ett begrepp som har tillkommit för att vi ska kunna prata om någonting som är lite undflyende. Om man är ute på restaurangen kväll och allting flyter på och man har trevligt sällskap och man har god mat och så vidare och man kommer hem. Det är inte alltid man tänker att efteråt, ja, oj vad delaktig jag var ikväll då. Alltså delaktighet är det någonting som har kommit till för att vi behöver prata om de här djupa värdena, det som handlar om livet så att säga. Det blir ju ofta att vi istället pratar om förutsättningar för delaktighet och jämställer det. Så, för mig handlar tillgänglighet och delaktighet, det är någon slags begreppspar där teknik och tillgänglighet skapar förutsättningar för delaktighet. Men vi kan inte skapa delaktighet. Den måste på något sätt erövras, levas utifrån var och en. Det räcker inte att vara på plats, så att säga. Utan där finns ett personligt upplevt perspektiv i det som måste finnas med. Men för mig så är det ett fint begreppspar det här med tillgänglighet och delaktighet. Med tillgänglighet som förutsättning för delaktighet. Men jag menar, anledningen till att jag är med här idag, det var ju för att få ha den här gemenskapen med. Få ha den här samvaron, få ha det här samtalet. Det var inte att kunna komma in i rummet. Eller att kunna, det var en förutsättning, men så att säga nödvändig, men inte tillräckligt villkor för delaktighet. Tim, vad har du för tankar? Alltså, jag tycker det finns en ganska stor distinktion mellan delaktighet och tillgänglighet, om vi kör vidare på den diskussionen. Om vi liksom, ett väldigt tydligt exempel tycker jag är med hissar och rum. Liksom. Att om det finns en hiss, så då skulle jag påstå att rummet är tillgängligt. Men sen att hissen är inne bakom restaurangens lager för en person, då är det liksom, rummet är ju liksom tillgängligt. Men hur delaktigt det är att behöva gå bort från alla som man umgås med och ta en hiss som liksom måste genom personalrummet och fråga om hitta en nyckel och ta sig upp. Alltså det är väl liksom skillnaden lite på tillgänglighet och delaktighet. Att delaktighet och tycker att det flyter på bättre på något vis, både i teknik och i samhället. Berit? Ja, jag får nog hålla med föregående talare om det han sa. Att tillgänglighet är ju ett sätt att få ta del av alla andras rum på samma villkor när som helst. Ja. Kristina och Lars, har ni något ni vill tillägga innan vi knallar in? Lars, varsågod. Ja, alltså för min del så när du frågar om delaktighet så är det kanske ett begrepp som inte skulle egentligen behövas. Delaktighet borde vara så självklart att liksom det skulle gälla för alla. Men så är det ju inte idag, och det är som P.O. sa, att det är ju väldigt mycket stor skillnad, eller ja, egentligen alla har sagt att det är en stor skillnad mellan tillgänglighet och delaktighet. Men problemet är väl det att i vissa fall så går inte den här delaktigheten att göra att få till så enkelt, just därför att vi måste ha speciella hjälpmedel. Det jag kan bli lite frustrerad över, det är ju till exempel, vi pratar om hissar här, det är de här hissarna som så att säga då exponerar folk för att man ska kunna komma in till en annan nivå av en utställning eller sånt här. Och vi diskuterade det faktiskt på Megamind i Stockholm på deras utställning, där de har en hiss för de som då behöver ha funktioner, alltså rullstol eller eventuellt rullator också. Och en av de grejerna vi gjorde för att göra delaktighet, det var ju faktiskt att försöka se till att det var något som alla ville göra. Det är något som alla vill ta del av. Och resultatet blev att det blev en raket av det hela. Där Christer Fuglesang då kommenterade resan upp. Ungefär som när man åkte raket upp till ISS. Och då var det någonting som blev attraktivt att vara med på. Och jag tror att det kan vara någonting som kan öka delaktigheten ganska bra. Att man faktiskt gör det till någonting som alla vill ta del av, istället för att det bara blir för dem som är i explicit behov. Kristina, någon kommentar eller ska vi? Ni kan gå vidare. Vi rullar vidare, men då tänker jag så här, vi börjar med att titta på teknik. Teknik som en förutsättning för att få tillgänglighet och därmed kunna skapa delaktighet. Vad har tekniken för roll? Vill du börja där, Kristina, och tänka på hur ni jobbar med den biten? Och hur du tänker runt teknik? Ja, jag jobbar ju inte så mycket med teknik. Men jag tänker mycket på det här när det gäller socialtjänsten och
personalens roll att faktiskt kunna hantera tekniken. Jag tycker att det händer ofta att man går runt i verksamheter och det blir pengar över i slutet av året och så köper man in en jättetjusig grej, någon whiteboard eller någonting sån här som egentligen ingen kan hantera. Och då hjälper det ju inte någon. Så att teknik behöver ju också användare och att man kan hantera det. Och jag tror att utbildning här är väldigt viktig. Ja, det här är ju lite ditt gebit, kan jag känna, med design av teknik. Vad har ni för tankar runt teknik som förutsättningar för delaktighet? Du måste avmuta dig, PO, för att kunna... Där! Ja, jag missade mitt namn, att det var mig där du ser. Ja, jag förstod det. Jag tycker att Tims poäng är jätteviktig, att det går ju att realisera förutsättningar för delaktighet på så många olika sätt. Jag sa ju inledningsvis att jag jobbar med mycket med universalitformning, som är ett sätt att väldigt aktivt försöka att skapa jämlika förutsättningar för att kunna delta i och bidra till olika sammanhang. Exempel med hissen är ju intressant på det viset att om den är undangömd och någon grå trist historia som står i en hörna, gärna med en rullstolsskylt. Alltså teknik kan ju vara ett väldigt kraftfullt sätt att upprätthålla att vi och dem, att föra människor isär snarare än att föra människor tillsammans. Och det är väl det som har lockat mig med universalitformning. Det här med tillsammanshet på något sätt, att teknik är också ett väldigt... och design är ett väldigt, det finns en kraft i det, i vilka berättelser du öppnar upp för, vad som är möjligt, vem du kan vara, vem du kan bli och så vidare. Jag tror jag stannar där, jag kan knyta på några mer tankar sen. Kanske skulle du kunna säga några få ord om universell utformning så alla är med på vad du pratar om när du nämner det. Universell utformning är ett begrepp som har vuxit fram under en 30 års tid och i Sverige, framförallt under de senaste 10-15 åren skulle jag säga. Och nu pratas det mycket om universell utformning ute i olika kommuner när det gäller stadsutveckling, kommunutveckling och så vidare. Och det har att göra med att i den så kallade funktionsrättskonventionen så förs universell utformning fram som en slags huvudåtagande för staterna som skriver under konventionen när det gäller allt nytt som skapas i samhället. Och universell utformning då är ett slags förhållningssätt som, det är inte en särskild sorts design, utan det är ett förhållningssätt som är viktigt att ha med sig. En uppsättning kvaliteter, värderingar, fokuspunkter, sätt att arbeta som är viktigt att ha med sig i designprocesser för att kunna skapa, alltså för att det vi skapar nytt i samhället, att det ska kunna användas av alla medborgare. Det är liksom det som är själva poängen. Att göra rätt från början nämns ofta i samband med universell utformning. Det handlar om att redan från början ta höjd för att människor är olika. Vi har en kommentar här från Gina. Delaktighet handlar ju också om att utveckla produkter som är anpassade till målgruppens behov och förutsättningar med målgruppens bidrag. Jag ser att Lars viftar. Så kommer jag komma till dig sen, Tim. Lars. Jag tänkte egentligen, jag hakar lite på där det som Pio sa också, att det här med att universell design är ju inte egentligen att göra någonting, utan det är ett hållningssätt. Det jag tycker man ser ganska ofta, det är väl egentligen det här att man blandar väldigt ofta ihop, och det har väl med Ginas kommentar också att göra, att man blandar ofta ihop verktyget som ska utvecklas med målet och behovet för det här. Och om man gör det så blir det väldigt stor risk att man egentligen gör ett verktyg. Lite som Kristina nämnde också, det här med en whiteboard. Ja, vi har en whiteboard, vad ska vi använda den till? Istället för att fundera på vad behöver vi ha för verktyg för att sköta det här eller göra det här. Och titta på vilken teknik som verkligen skulle kunna passa in för det verktyget. Och då blir det ju ett sätt att se lite grann mera på en slags hållbar design också. Att vi behöver inte ändra på saker bara för att verkligheten ändras för personer. Jag tror att egentligen handlar det väldigt mycket om att försöka inrikta verksamheten mot att se vad är det för mål som personer har med sin verksamhet. Vad ska vi utforma där? Och då blir verktyget kanske mindre intressant att börja med. Och kanske vi kan välja rätt teknik istället för att bara ta den teknik som just nu är hypad. Tim,
Vad har du för tankar runt det här som Gina lyfter, att vi ska designa för alla, men vi har personer i vårt samhälle som har unika behov. Hur ska man tänka runt det? Jag vet att du ofta funderar på det här med vad är ett hjälpmedel till exempel. Mm, men det här är en väldigt, alltså, det finns två aspekter av utveckling av teknik tycker jag. Det ena är den där man har liksom, som det står i kommentaren, ett mål. Man drar in en person eller en grupp i en utveckling och man utvecklar väldigt liksom, nära med den här gruppen för att hitta en lösning. Men sen tycker jag också finns en explorativ utveckling av teknik. Alltså ta typ telefonen som exempel, touchtelefonen i början. Det var ju inte tänkt som ett hjälpmedel, men har ändå liksom bidragit till väldigt mycket liksom, tillgänglighet och delaktighet. För att man har provat, kan vi göra någonting sånt här? Och liksom, så jag tror att det är jätteviktigt att jobba både mot en målgrupp och med en målgrupp. Men också man ska inte förkasta den explorativa delen av att testa nya saker och våga liksom, kasta sig ut. Hur ska vi kunna kombinera det här? Jag vet, du sitter ju och jobbar med teknikutveckling. Hur kombinerar du den här? För det är ju, alla håller ju med, men sen kommer vi till praktiken. Hur gör vi det? Hur jobbar du med det här, tänker? När vi utvecklar så jobbar vi väldigt modulärt. Vi satsar mer på konceptet än på den faktiska hårdvaran i vårt fall. Så en grej vi håller på att utveckla, det är ett fyraknappsinstrument. Men hur de fyra knapparna sitter, det är inte bestämt, utan det är liksom mer ett bygg, så här, DIY. Så att vi kan bidra med koden, vi kan bidra med olika 3D-printarvarianter och sen exempel på andra lösningar. Så i mitt fall så har jag en 3D-printad låda som sitter på min rullstol. Men det skulle också gå att ha till exempel, det finns conductive paint, alltså färg som ger ström. Då skulle du kunna måla det typ på rullstolen eller vart som helst och liksom nudda den här färgen med typ halsen eller med armbågen. Och det är fortfarande samma instrument även om det ser helt annorlunda ut. Och en person som spelar gitarr skulle kunna sätta fyra knappar under strängarna och då spela med. Så att det är samma produkt, men den ser inte alls likadan ut, utan det vi är med ett modulärt system som är själva det vi utvecklar. Det här kommer ju innebära att vi kastar runt vad vi egentligen har tänkt på, vad som är ett instrument. Och då kommer vi in till den andra frågan, hur för vi ut det här? För skapar vi de här nya produkterna som är mer tillgängliga, men de är inte vad vi är vana med. Hur ser vi till att det här når ut i samhället och når ut till professionen som kan möjliggöra för alla att använda det här? Kristina och Berit, har ni tankar runt det här? Ja, tankar, men jag har ju inga konkreta lösningar. Men jag tänker, det här är ju jätteviktigt och det gäller ju forskning i stort, att den verkligen används. Och jag tänker, här måste det ju också finnas relationer på något sätt mellan forskning och praktik. Att man också som forskare är intresserad av, nu tänker jag om man jobbar med så konkret som teknik, att man gärna vill att det används, men även andra saker, att man är intresserad av att föra ut sina resultat och att man faktiskt ser att resultaten har betydelse ute i samhället, det tror jag är viktigt. Den gruppen, Berit, som du möter, och ja. Du möter dem inom barnomsorg förvisso, men de finns ju överallt i vårt samhälle, människor som har en intellektuell funktionsnedsättning. Hur tänker du att man måste jobba här? Ja, den erfarenhet jag har utifrån Real Care Baby, det var ju att den fanns redan ute i samhället, ute i skolor, ute vid habiliteringar, där kvinnor, familjer fick låna hem en Real Care Baby under graviditeten innan de födde barn för att få möjlighet att på så bra sätt kunna förstå hur är det att ta hand om ett barn på ett bra sätt. Så det här konceptet fanns redan i samhället i Sverige. Däremot så har det ju funnits i USA till exempel på high school utifrån att man såg där att det var väldigt mycket tonårsgraviditeter. Och där hade man det som ett permanent inslag i skolutbildningen,
att få möta Real Care Baby. Och då var det i mer syfte att få ner tonårsgraviditeterna helt enkelt. Så din tanke runt att när man utvecklar nya, så vi började ju där Tim var, där man faktiskt tar fram ett helt nytt koncept utav att göra de här bitarna, så gäller det att få in det så att människor kan känna igen det och att de kan få interagera med det nya. Kristina viftar. Jag tänker det Berit berättade om, här finns det ju också, man uppfattar ju något som problematiskt. Jag kan ju tänka att både i USA bland skolor men också i svenska socialtjänsten och för barnmorskor, att här upplever man att det finns ett problem och då finns det naturligtvis också en vilja att ta emot lösningar. Så det underlättar ju. Lars, jag vet ju, och där. Först kom det kanske innan. Jo, Lars, jag vet ju att du har ju mycket tankar runt det här att forskning och tillämpning och implementering, och det är något som jag vet att Kristina också jobbar en hel del med, där man faktiskt tar det man utvecklar, tar man det man tar fram och lyfter in det i samhället. Vad har du för tankar runt det, Lars, att det inte bara blir en hype som du nämnde tidigare? Jag tänkte först bara att jag vände mig om här. Centrum för forskning om funktionshinder ger ut en tidskrift där de sprider just forskning om funktionshinder i en väldigt trevlig läsbar form. Forskning om funktionshinder pågår och där kan man ju faktiskt sprida den lite mer. Den är ju kostnadsfri och det är något som jag tror är ett av problemen, att faktiskt man inte kan få ut forskningen riktigt. Många som är kanske på det här seminariet, de är ju intresserade, men att få det till de som då kanske borde vara mer intresserade av det, även i beslutsfattande positioner, skulle också behöva ha den här typen av information. Och när det gäller att få ut det så ser jag det är två saker när man sitter och forskar på saker och ting. Dels är det ju så att man kan ha väldigt mycket bra idéer. Jag har jobbat fram en hel del kanske intressanta musikinstrument till exempel för barn med olika typer av funktionsnedsättningar. Men att sen då vidareutveckla det till en produkt och sedan göra den till någonting som faktiskt går att sälja och produktifiera, det är inte riktigt vad jag är bra på som forskare. Och jag skulle vilja se att det fanns kanske någon form av mellanled där som skulle kunna, så att säga, hjälpa till och se att, alltså vi har ju vissa möjligheter, men att vi behöver kanske just i det här området ha mer stöd för att få ut det till de som är i behov. Och där kan jag se en viss svårighet med det. Tim, du jobbar ju precis i den världen där du utvecklar saker som också ska bli produkter och kunna säljas. Vad har ni för tankar runt det när ni utvecklar teknik? Jag jobbar ju åt företag och de har ju väldigt mycket som använder bas och väldigt mycket både ute i skolor och testar väldigt nära liksom så. Men det känns mer som att det är baserat på min upplevelse, att det är baserat på erfarenhet och så än på forskning. Och att det blir sin egna lilla forskning. Då är jag ganska liksom inte insatt i den delen, utan jag har ju programmerare i just det här fallet. Men jag tror helt klart att en koppling mellan forskning skulle gynna väldigt mycket. Problemet är att forskning känns väldigt sterilt ibland. Och liksom utveckla det är lite mer kul, så lite fancy. Så att, precis som Lars säger, så en övergång där, någon som översätter det från liksom tråkiga tabeller till intressanta resultat utan att man ska liksom behöva gå in i det här väldigt, det kan vara jätteviktigt. Det här handlar ju om att förvalta kunskap. Ja, Lars, varsågod. Jag skulle bara säga det också, att ett av problemen jag kan se nu är att när vi pratar om forskning så ska den finansieras på något sätt. Och det är ofta ganska svårt att få de här mindre forskningsanslagen som man kanske skulle behöva för att göra en satsning på en viss typ av forskning. Utan det ska ju oftast vara väldigt stora ansökningar där man ska ha mycket personer inblandade. Och det kanske inte alltid lämpar sig för den här typen av forskningsinsatser som vi tittar på just nu här. Sen finns det naturligtvis vissa som kan göras med den här typen av projektansökningar. Men jag skulle vilja se att man faktiskt hade möjlighet att söka de här lite mindre projektanslagen. Vi hade ett projektanslag på ungefär 500 000 kronor för det här projektet vi höll på med i Årsta. Och det var alltså perfekt för just den här typen av arbete som vi gjorde där. Ja, det i Årsta, det var för barn? För barn med mycket svåra funktionshinder att kunna få dem att spela musik. Mm. Och den typen av problematik att kunna hitta rätt, så att säga, finansiering för den här forskningen för att sen hinna också kunna gå vidare, det tror jag också är en ganska stor svårighet.
PO, på CERTEC har ni ju väldigt mycket av den här typen av utveckling som sker inom forskningsstudier, men sen också går vidare. Hur tänker ni, hur tänker du runt den här övergångsfasen? Innan jag hoppar in, jag såg att Elis räckte upp handen. Medan den frågan fortfarande är aktuell, tänker jag. Då ska vi se. Vi ska se hur... Ja, nu är min kollega här bredvid som säger, skriv frågorna i chatten så ser jag, för jag ser inte er alla andra. Så skriv, har ni en fråga och vill komma in, skriv frågan i chatten så lyfter jag in den. Har vi... Elis? Om du skriver. Såg du vad frågan var, PO? Nej, det var bara en uppräckt hand. Ja, men skriv frågan i chatten så tar vi, eller om du kan avmuta Elis, Karin. Så att han... Jag vet inte om... Jag har skrivit till Elis att han kan skriva sin fråga i chatten. Men om han inte kan skriva frågan då? Det vet vi inte. Ja, då det är väldigt spännande att att man ska kunna skriva nu. Så vi tar in... Vi öppnar upp för Elis. Kan vi göra det, Karin? Kan vi... Under tiden så har vi en fråga från Sara som har kommit in, och så kommer vi in. Ska vi se om jag kan hitta. Vi hittar inte Elis här i chatten. Ja, vi tar Saras fråga som kommer in här. Jag ser ett bekymmer i att redan tillgänglig teknik, iPads, mobiltelefoner etc. inte kommer målgruppen med intellektuell funktionsnedsättning till godo. Det finns specialanpassade appar som är enklare att använda och som kan användas som kognitivt stöd. Men att detta implementeras på boenden, daglig verksamhet etc. är en stor utmaning. Kristina, jag tror att vi går till dig först på den här. Nej, men jag håller med. Det är ju jättetråkigt att man vet att det finns så många bra appar och så vidare som skulle både göra livet roligare, men det gäller ju också till exempel kommunikation. Och det tycker jag, det är ju så grundläggande för delaktighet att faktiskt kunna säga ja eller nej till olika saker i livet. Och här vet vi ju och ser att man många gånger förlitar sig på talat språk, medan många är beroende och många fler skulle må bra av andra hjälpmedel, med förstärka med bilder eller symboler till exempel, eller annan teknik. Så att och jag tror att det här har också att göra med att det inte kommer dem till godo. Det är en utbildningsfråga. Jag måste säga det att inom socialtjänsten är det ju så att de flesta är socionomer och har en högskoleutbildning, men just funktionshinderområdet är ett område där vi har stora grupper som saknar utbildning. Man kan vara väldigt duktig i sin profession ändå, men kanske det här med att ta till sig nya saker skulle underlätta om fler fick tillgång till utbildning. Hur ska man jobba för att fler ska få tillgång till utbildningar i det här? För det är ju en enorm... Hur arbetar vi för den biten? Lars viftar. En tanke som slår mig är väl det att jag kan ju se lite grann från personlig erfarenhet av min mor, som har fått väldigt mycket hjälp ifrån sin hjälpmedelscentral. Just när det gäller att hitta tillämpningar för att, inte i det här fallet kognitiva hjälpmedel, men visuella, alltså hjälpmedel för visuell, när man har visuella problem. Hon har fått nu instruktioner till exempel för hur man ska kunna använda en iPhone för att kunna läsa text som man inte kan läsa själv. Den läser upp den åt henne. För att kunna skriva text som man inte kan skriva själv och så vidare. Och den typen av hjälpmedel tror jag är någonting som hjälpmedelscentralen skulle kunna vara mer aktiv i att göra. Om man bara får reda på att den finns. För att det är det också att visa upp vad som finns, tror jag är en av de viktigaste delarna. Och att man faktiskt kan sprida det via de här faktiskt redan existerande organisationerna. Att de vet vad som finns. Det här är ju en fråga som jag vet att du, Berit, också tittar på. Hur kan teknik och forskning medverka till att profession kan bidra till att samhället blir mer inkluderande och tolerant för personer med både fysisk och intellektuell funktionsnedsättning? Hur tänker du, Berit, runt den här frågan, att professionen ska kunna vara en del när det kommer till kunskap? Kan vi se, vi behöver avmuta dig. Så.
Jag tänker att eftersom teknik och forskning är en möjlig design, studiedesign för personer med intellektuell funktionsnedsättning, så läggs det ju på professionen att nya forskningsresultat följs upp med till exempel PM, riktlinjer eller annat för det som studerats. Så att de senaste forskningsrönen kommer till gang för dessa personer. Det är svårt det här med att implementera nya saker och det kostar pengar. Jag tror man måste vara medveten om att man måste lägga mera pengar och resurser helt enkelt på att kunna implementera olika tekniska hjälpmedel. Regioner måste ha en mer förståelse för, jag tänker inom sjukvården till exempel, för att personer ska kunna ta del av nya forskningsrön helt enkelt. Vi behöver bygga upp våra organisationer, våra ledarskap, för att kunna vara en del av tillgängliggörandet av nya möjligheter. Och man måste förstå att det är ett viktigt område att lägga pengar på. Det här, Tim, det här kommer ju in till vad hjälpmedel är. Och jag vet ju att idag, om vi ska få tillgänglighet och vi ska kunna få det subventionerat, så måste vi ha nummer på våra olika saker. Det måste vara anpassat, det måste betraktas som ett hjälpmedel. Vad har du för tankar runt den här biten om hur vi faktiskt behöver ändra för att hjälpverktyg som finns ute i samhället idag också kan vara hjälpmedel? Alltså, jag tycker ordet hjälpmedel är ett väldigt klurigt ord. Jag tycker det har väldigt många olika betydelser och väldigt klurigt. Och vissa som behöver hjälpmedel upplever att de känner sig svaga för att de behöver ett hjälpmedel. Alltså, typ telefonhållare till exempel. Jag har en telefonhållare här. Är det ett hjälpmedel? Eller är det något som bidrar till liksom, kan det hjälpa alla? En mamma som behöver hålla barnet i ena handen och liksom sitta på en Zoom-möte eller någonting, kan hålla en telefon. Alltså, sådana grejer. Och att själv inte kunna välja hjälpmedel är liksom klurigt. Ett exempel, jag har en rullstol som är en trehjuling som jag kan trampa på. Och vi kan vara överens om att en trehjuling måste vara mer stabil än en tvåhjulig cykel. Eller hur? Så trehjul låter ju mycket mer stabilt. Men jag fick inte godkänt väldigt länge, på 9 år, att ha en trehjulig rullstolscykel. Medan vem som helst får köpa en tvåhjulig cykel. Så bara för att jag har ett handikapp så får jag inte själv välja att använda cykel eller inte. Ja. Så det är vi har Lars som viftar här. Varsågod Lars. Och så måste du avmuta dig. Så, just det. Det som jag kan tänka på, jag håller helt och hållet med Tim där, att det är väl en av mina problematik när det gäller att göra nya hjälpmedel. Det är det att det finns så starka säkerhets- och regelverk kring de här. Man börjar nästan ibland undra om att bara för att man får en funktionsnedsättning så blir man gjord av porslin eller glas. Det är väldigt svårt att, så att säga, få tillstånd att använda egna saker. Och tyvärr, som du sa också Tim, så kan det ibland bli väldigt konstiga konsekvenser. Jag hade en god vän som skulle ha en säng som skulle kunna höja och sänka ryggstöd respektive fotdel. Och det finns ju att köpa på Ikea utan att man behöver fundera speciellt mycket på det. Man kunde få det som hjälpmedel. Men då var det alltså en enpersons sjukhussäng med krom och björkpaneler. Som dessutom inte fanns ens utrymme för att vara två. Den hade alltså inte en begränsning i vikt. Gjorde att man var tvungen att ligga ensam. Och det där är alltså en stigmatiserande del av hjälpmedelsfunktionen som jag tycker också är värd att ta upp i det här fallet. Det tycker jag är det här med att regelverket, visst behövs det regler och säkerhet, men ibland kan det nästan bli parodiskt, speciellt om personen själv vill ta sitt ansvar. Kristina, hur kan vi fånga upp det här? Vad har du för tankar runt det som befinner dig faktiskt precis där vi ska befinna oss, forskning och utveckling på den här biten? Hur kan vi fånga upp människors behov? Mm.
Jag tror det är jätteviktigt att det utgår från behov. Och jag tänker att det måste finnas någon slags relation. Man måste mötas. Och här gäller det att forskare och personer med funktionsnedsättning och personal får möjlighet att mötas och utveckla tillsammans. Och det handlar ju också om att man kan få pröva det ni diskuterar nu som hjälp med att få pröva sådana saker, men också vara med och tycka till och utveckla tillsammans. Det tror jag är viktigt. Jag har en fråga här från Karin. Som ni såg så tänkte inte vi utan funktionsnedsättningar att vi inte direkt tänkte på att Elis kanske inte kunde skriva för sin fråga. Hur jobbar vi med större medvetenhet kring detta? Vad kan staten göra? Så det här handlar ju egentligen om att inte rikta sig mot människor som lever med en påtaglig funktionsnedsättning, utan de som bara har funktionsnedsättningar. Kristina? Nej, men jag tänker att det jag kallar någon slags funktionshinderkunskap borde komma in i så många olika slags utbildningar. Därför att i alla professioner där man möter människor så kommer man ju möta de som har funktionsnedsättningar av olika sort. Och det kan vara så bra att ändå någon gång ha reflekterat över att ja, den här personen kanske inte kommer för sent varje gång bara av illvilja, utan det kan kanske finnas en annan förklaring. Och jag tror att lyfter vi in sån här kunskap, lite reflektionstid runt vad olika slags funktionsnedsättningar kan medföra, så skulle vi vinna så pass mycket just på det där allmänna tänkandet. P.O., hur får vi in universell design tänk på en bred front och inte bara hos designers när vi designar webbinarier och andra saker också? Hur får vi in det här? Jag tycker alltså där finns många olika tankar här, men jag tycker det är intressant att tänka in just utbildningar. Att jag kan börja från en annan ända. Att varje år när jag möter en ny kul med studenter så slås jag av att för dem är det ingen nyhet att människor är olika. De har vuxit upp i en tid där vissa grupper inte bor på institution, eller där transgenderfrågor, alltså det finns så många exempel. Alltså våra studenter är väldigt mycket med och utmanar oss när det gäller normkritiska perspektiv och så. Så jag slås liksom av det att det här att människor är olika, ingen nyhet för de generationer som växer upp idag. De är mycket, mycket mer vana vid det. Det ger ju någon slags hopp. Men det vi behöver göra under utbildningarna är att erbjuda en chans att jobba med det här, att människor är olika, och att få en känsla för det, att få en träning runt det. Man behöver lära sig om standarder och ja, vad det nu kan vara för någonting, men det här med som är lite närmare kopplat värderingar och det samhälle vi alla är med och bidrar till, och hur det går att tänka runt det. Och utifrån sin framtida yrkesroll. Och sen om det är som arbetsterapeut, eller om det är som socionom, eller i mitt fall då designer, eller ingenjör, eller arkitekt. Så alla behöver ju få en chans att jobba med det här. Jag tror att den här typen av blick är någonting som man behöver träna upp. Och det kanske inte var så konstigt att Tim och jag fångade upp just det här. Men någonstans så... Jag tänker att få en chans att jobba med mångfaldstänkande, till exempel kopplat till design, att det är någonting utöver då, att lära sig säkerhetsföreskrifter och sånt där. Att det faktiskt är någonting som behöver prioriteras i utbildningar. Vi har ju pratat om universitetets och forskning och den biten, och vi har ju kommit in allihopa på det här med utbildning, och alla i panelen här idag är på ett eller annat sätt involverade i utbildning. Och vi har här en fråga, eller en påstående från Margareta. Nu ska vi se vad där har vi. Kan universitetet erbjuda utbildningar inom livslångt lärande, utvecklande för särskilda professioner? Kan det vara en väg att lyfta in ny teknik och forskning? Professionslyftet i relation till lärarlyftet. Vad har ni för tankar runt universitetets roll som en bidragande faktor via utbildning för det här?
Berit kanske kan ta, för jag tror du också jobbar med utbildning, stämmer det? Ganska rea för barnmorskor. Ja, jag har tidigare gjort det, men inte längre. Jag tänker att det finns ju, i alla fall fanns det, en universitetsutbildning som jag själv gick på, ja, 2005 kanske, som heter handikappkunskap, 7,5 poäng. Så det är klart att visst, man kan ju ordna utbildning utifrån något fokus som man gärna vill driva. Men det handlar ju om att det ska finnas utbildare då som driver den här saken. Därför att det är ganska många vindlingar och lång procedur att få inrätta en ny kurs på universitetet. Det är inte något som är quick fix, som jag säger så. Jag kan tänka, om man kopplar in det PO sa också, att man faktiskt kanske lägger in det här i alla utbildningar man redan har. Som ett språk som går som etik, som går som tillgänglig, som blir en del av den. Vi har här från Gina igen. Problemet ur vår, regionens perspektiv, är att sjukvård oftast alltid är sen i att ta del av teknisk utveckling. Och det är oftast en låg spetskompetens kring teknikutvecklingen. Vem vill ha en reflektion runt det här? Kristina, du antar jag rör mig i den här världarna. Ja, kanske inte just regionen, men jag tänker, om man ska se det positivt, kan det inte vara en generationsfråga också? Där jag tänker att dagens studenter på ett annat sätt har kommit i kontakt med tekniken, som är lite äldre, och det därmed är många frågor som kommer att lösa sig, det hoppas jag. Tim, stämmer det? Är det din tanke också? Både ja och nej. Alltså, för det är så vi tänker nu. Men sen så, när de som är studenter nu är gamla, då kommer vi sitta och samma diskussion igen. Alltså, både ja och nej. Jag tror inte bara det är enda sättet att man ska tänka på. Utan då kanske man ska tänka på att koppla ihop folk som håller koll på teknik som inte nödvändigtvis håller koll på liksom hjälpmedel. Men folk som håller koll på hjälpmedel. Både PO och Lars. Vi går till Lars och sen PO. Jag kan ju tycka att det är lite spännande också, för jag har ju en kurs på 15 poäng just i design för personer med funktionsnedsättningar av olika slag. Eller snarare egentligen för design för alla i någon mening. Det som är intressant där är väl det att jag har ju upptagningsverk bara i datavetare och ingenjörer framför allt. Och många av dem upplever ju liksom att det här skulle vara någonting som alla skulle läsa egentligen. Och frågan är väl egentligen hur man ska få den biten att komma ut. Att kurser går ju att ordna, det tror jag inte är något problem. Men frågan är, som jag skrev lite grann i chatten, vem ska beställa den så att det faktiskt kommer till rätt målgrupp? För det är så att vi kan ju erbjuda det till alla studenter. Men hur ska vi göra det för att komma ut kanske till exempel till arbetsterapeuter med en specialgjord kurs till dem? Det skulle jag gärna göra. Men jag har ingen aning om hur man skulle få en sån kurs att så att säga. Vi kopplar över lite snabbt till PO, för att jag ser att timmen håller på och närmar sig sitt slut. PO, ett litet kort svar till det. Okej, bara helt kort knyta an till något som Kristina tog upp inledningsvis. Det här om interaktiva whiteboards när de köptes in. Jag tror det är viktigt att skilja mellan teknik och teknik i användning. Att man inte köper in prylen, utan man köper in prylens praktik. Så man redan från början har en tanke om hur det här ska passa in i en pedagogisk praktik till exempel. Istället för bara att det är en häftig interaktiv teknik som är ny. Och där kommer vi snabbt tillbaka till skillnaden mellan tillgänglighet och delaktighet. Miljön är tillgänglig för att det finns en interaktiv whiteboard, men inte delaktigt förrän den används. Och det måste finnas ett behov. Tusen tack allihopa. Klockan är 1. Jag ska läsa, vi har 2 kommentarer här som jag ska läsa. Maria, hon säger, professioner som till exempel arbetsterapeuter behöver se kunskap om teknikens möjliggörande för människor som ett livslångt lärande. Att tänka utanför boxen, att dra nytta av annan teknik utöver föreskrivna hjälpmedel. Vi utvecklar nu ett arbetsterapeutsprogram vid universitetet, och digitaliseringen och teknikens inverkan på människors vardagsliv och delaktighet är en viktig del. Och Margareta, hon följer upp det här med socionomer i teknikutveckling. Hörrni, vi hade kunnat fortsätta, men klockan är 1 och vi kommer att avrunda dagens panelsamtal. Jag vill tacka Tim, Lars, Kristina, Berit,
PO och Karin Göreskog för er medverkan och för möjliggörande av det här panelsamtalet idag. Nästa vecka, då har vi en ny månad och då går vi tillbaka och träffar forskare här vid Uppsala universitet. Vi kommer att träffa Kristina Edström, en av de ledande professorerna i Europa inom batteriutveckling. Batteriutveckling som är idag högaktuellt för den elektrifiering och för den miljöomställning som vi vill göra. Titeln för nästa veckas panelsamtal är Gyllene tider för batteriforskning. Vad betyder det i praktiken? Med detta vill jag återigen tacka panel, alla deltagare, alla frågor som har kommit in och engagemang för den här mycket viktiga frågan för att göra samhället en delaktigt för alla med alla våras olika funktionsnedsättningar. Ha en fortsatt fin vecka och tusen tack!